Jag tänker på kuppförsöket i Venezuela. Låt oss skicka härifrån en hälsning över halva jordklotet bort till Caracas och Venezuela och med glädje att kuppmakarna förlorade. Att de inte lyckades. För det pratas mycket om demokrati och att högern skulle vara någon form av demokrater. Men i Venezuela så ser vi vad de går för. I Venezuela ser vi att de är beredda till att åsidosätta alla demokratiska spelregler när deras ekonomiska intressen hotas. För glöm inte det, propagandan är massiv. Det högern hatar i Venezuela, det är att man attackerar rikedomen. Att man försöker bygga ett samhälle som är bra för fattiga människor. Att man försöker utrota analfabetism. Att man försöker se till att det finns vård till alla. Att man försöker använda inkomsterna från landets råvaror till att bygga ett bättre land för fattiga människor. Det finns mycket att säga om hur väl man har lyckats i Venezuela. Men det är det högern hatar. Och det är därför de i Latinamerika, i land efter land, är på frammarsch i Brasilien, i Venezuela och i land efter land. De är kuppmakare och de är antidemokrater. Det är den kapitalistiska realismen nu. Ungdomars situation på arbetsmarknaden idag är helt annorlunda än hur det såg ut för decennier sedan. Fasta anställningar, rådande industri, minimala... Detta löfte från herr Löfven och Bröderlöv, ett svenskt näringsliv som håller i trådarna.